Fontenova-stadion i den brasilianska staden Salvador finns inte längre. 700 kilo sprängmedel jämnade jättebyggnaden med marken. Allt för att bygga en ny arena inför fotbolls-VM 2014. Fontenova-stadion blev senare för en tragedi 2007 när en läktare rasade och dödade 7 personer. Sedan dess har arenan varit stängd. Det nya stadion kommer att kosta $330 miljoner och plats för 50 500 åskådare.